Då är vi på livet på och utanför träffen, Vadstena. Och 180 anmälda bilar. Ser vi ena stycken, som jag kan säga. Har vi Thomas husbyskanal. Det blir pizza. Pizzalunch. Och så har vi livet på och utanför scenen. Tom och Ulrika. Här är några. Husbilen rullar. Har vi här nere. Här har vi snigen. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Ska vi byta kameran? Ja, det kan vi göra. Va? Vi byter kameran, så får vi se vad det blir. Ja, det kan bli riktigt spännande. Ja, det kan bli. Här bor vi. 180 bilar bokat. Oklart hur många vi är. Men alla vi ser är ju i alla fall inbokade med livet på utanför scen där borta. Nej, inte så många sådana här idag. Vi är ganska enkla, vi har Thomas allihopa. Ja, så enkelt att hålla reda på. Jag tänker alla ska hitta Thomas. Ja, mycket enklare. Hallå, hallå. Hej på er. Livet i husbil var det. Ja, precis. Det är det. Skål på er. Skål på er. Ja, vi har inga skålar med, vi går och filmar. Ni går bara filmar. Vi går film. Vi tänkte imorgon skulle det vara dåligt väder. Ja. Ja, idag är ju verkligen dagen att filma. Och sen blir det bra väder i övermorgon. Här har vi ett gäng. Har ni det bra i solen? Ni har ju bra musik också. Ja. Ja. En jävla youtubare. Ja, du har rakapparat. Den lilla modellen. Så du har dem med hans föregångar. Och så har vi Kita så här. Men vilken kläder ändå. Det är väl du också. Ja, så är jag med. Ja, det blir sång och dans hela kvällen. Ja, där har vi varit. Ja, eller där. Ja, det är ingen synd om oss. Hej, hej. Är det bara kändisar? Ja, mestadels. Ni som är kändisar. Ja, just. Jaha, har ni varit ute och gått? Där hamnade han. Gotland. Vad, har du kört en sån där? Ja, jag tror det. Det ser helt livsfarligt ut. Jag testade den förr. Ja, det kan det. Den röda. Var den röda? Ja. Hur fan trampar man en sån där? Nej, man trampar i. Det är ju gasar. Bara gasar. Man bara gasar. Man trampar i. Fill your life with adventures. Ja, det var tjusig. Ja, såklart. Ja, och sen drick. Och så är det någon som har gjort något träsniderier, jag vet inte.
Hallå. Livet på utanför Kina. Ja, du ser. Vad var det också? Han hade fått honom snäll med. Jag tror Peter gillar det här märket, jag vet inte. Kan du stå där nu igen? Hej Peter. Hej. Blir det live idag? Ja, det är tänkt så. Hur länge dröjer det? Ja du, vad är klockan? En halvtimme till. Halvtimme till. Sen kör vi. Och är någon sugen på Autoglim så vet vi vart vi ska vända oss. Jajamän. Har du tittat på akterskeppet? Vad skit i bilen? Nej, jag har inte kollat. Det är pinsamt. Nej, jag har inte. Kommer, för du blir inkastad direkt i live. Hej, hej. Sikta på valstenar först.